Hej och varmt välkommen tillbaka Willis här till min kanal på GOV Marketing. Vi ska fortsätta med FreeCAD och de verktygen som finns då i Part Design. Vi ska arbeta med 3 stycken verktyg den här gången. Vi ska arbeta med linjärt mönster. Vi ska arbeta med polärt mönster och fleromvandling. Och då börjar vi med, jag har skapat ett dokument. Vi skapar en kropp och vi gör en skiss. Och den skissen kommer jag att lägga i centrerad rektangel så här. Vi kommer sätta ett mått på den övre linjen på 200. Och vi markerar de här 2 linjerna att de ska vara lika. Och så trycker vi på close. Och sen ska vi då padda upp det här. Vi klickar på pad och låter det bara vara på 10 mm där. Och det första vi ska göra då, så ska vi jobba med linjärt mönster. Och till det så gör vi en liten skiss. Vi lägger en liten hexagon här uppe. Vi sätter en diameter på den på 10. Och vi ska ta det här lilla verktyget. Vi gör extern geometri och då lägger vi en prick bara här uppe på kanten så vi har att mäta på. Så vi tar ett horisontellt mått på den på 10. Och vi gör ett vertikalt mått på den på 10. Och så trycker vi på close och så paddar vi upp den som en liten kloss. Sen ska vi då göra lite små beräkningar här. För att när vi jobbar med polärt mönster speciellt så behöver man veta avståndet för att kunna sätta att den hamnar på samma läge här ute. Och då är det så här att vi vet att vi har 10 mm från centrum utav hexagon ut till kanten. Och då blir det 10 och så blir det 10 på den här sidan. Är 20 och vi har ett avstånd på 200 så då blir det 180 som vi ska ha i bakhuvudet. Vi trycker på line pattern. Vi markerar, här har vi, ser ni plattan och vi har vår lilla kloss. Så vi gör så här att vi stänger ner, klickar på modell och så döper vi om pad till platta. Nu skriver jag lite fel. Vi skriver platta så. Och vi döper om den här lilla klossen. För den ska vi jobba med lite mer sen. Vi döper om den till kloss. Så vi ser när vi arbetar med de här olika linjeverktygen vad det är vi gör. Så där, ingenting markerat här borta på vänster och så klickar vi på line pattern. Då ser vi att plattan finns där och klossen finns där. Och det är klossen som vi ska bygga på här. Så vi markerar kloss och trycker OK. Och då är det så här att tittar vi lite längre ner så ligger det då 100 mm ligger default i systemet och 2 stycken förekomster eller delar. Vi sa förut att vi har 200 minus 20 är 180 och då sätter vi 180 där och då ser vi att den placeras perfekt där ute. Och så ser vi att det ligger 2 stycken förekomster och då kan vi sätta 9 där. Och då ser vi att vi har skapat en line pattern.
Här kan man då välja också en vertikal. Vi har gjort den här borta. Så man kan välja vertikal. Och då ser ni att den sticker iväg åt fel håll. Men den kan man ändra genom att klicka på omvänd riktning. Så där. Det här är vad man kan göra i Line Pattern. Vi trycker cancel och så har vi fortfarande vår lilla kloss där. Nu ska vi hoppa över polärt mönster eftersom vi håller på med linjer. Så då går vi direkt in på fleromvandling. Och samma sak där, ingenting markerat på vänster utan vi trycker på fleromvandling. Återigen, vi har plattan som vi har byggt och vi har gjort klossen. Vi väljer klossen och trycker OK. Sen tittar vi i rutan nedanför, högerklicka om du vill lägga till. Då högerklickar vi och så väljer vi linjärt mönster. Och då har vi samma sak där. Vi har ju då en 100 mm. Vi sätter 180 som vi hade förut. Och då åker den ut. Och vi väljer 9. Där. Sen kan man högerklicka igen här. Och så väljer vi då att vi ska ha linjärt mönster igen. Vi ska ha den vertikalt. Och omvandlat. Och sen har vi 180 sa vi. Så tänk på det när du tillverkar de här sakerna. Att du har koll på måtten här för att kunna placera dem rätt. Och så sätter vi en 9 där. Då får vi en hel platta full med prickar. Så med andra ord, vi gör en line pattern först. Sen gör vi fleromvandling så vi lägger en här nere och så fyller vi igen med antal. Så det blir egentligen de här två som vi riktar upp. Då har vi gjort den. Vi trycker på cancel. Vi fortsätter och väljer kloss. Och så, förlåt, vi ska inte klicka någonting där utan vi väljer här uppe. Vi väljer kloss, OK. Och här finns ju då också speglad omvandling. Så vi har den med också i fleromvandling. Så om jag markerar den, då ser vi att vi har lagt våran platta i centrum. Här. Och vi speglar vår lilla produkt över till motsatta sidan. Vi kan välja också, vi ska alltså där, vi kan välja naturligtvis också att ha den horisontellt. Och då går han över från den här linjen över hit ner. Så väljer man horisontellt, då ser vi att den har gått över där. Och här kan man ju då fortsätta och välja fleromvandling. Högerklickar och så väljer vi linjärt mönster. Och då ser vi här, vi har speglat den. Och så går vi över till 180. Då har vi fått 4 stycken då eventuella stolsben om man nu håller på att tillverka ett bord eller vad man gör. Så jobbar man med fleromvandling. Vi ska komma tillbaka till fleromvandling alldeles strax. Och först ska vi ta bort multiklossen. Vi går in på vår kloss och klickar på vår lilla sketch. Vi tar bort den markeringen och vi tar bort även låsningen där. Och så tar vi den centrum och markerar den linjen. Och så har vi en liten funktion här uppe som betyder punkt på linje. Då klickar vi där. Och så trycker vi close. Nu ska vi göra polar pattern som det heter. Rund koppling. Vi klickar på polar pattern. Fortfarande klossen vi ska jobba med. Vi kan göra så här så ser vi lite grann. Vi kan klicka på visa.
att vi har vårt centrum ligger här. Och det innebär att den kommer att jobba runt cirkeln här. Vi trycker Polar Pattern. Vi har klossen. Och vi trycker OK. Och då lägger den naturligtvis 360 grader. Här kan man välja 180 om man vill. Och då går den ju bara hit. Och så väljer vi att vi ska ha, vi kan ta 10 stycken. Och då ser ni, då går den bara halva vägen. Om jag väljer 360 då ser vi att den går runt hela. Vi ska ta och trycka cancel. Och så väljer vi klossen igen. Förlåt, vi ska inte välja klossen. Vi väljer fleromvandling. Vi väljer klossen. Trycker OK. Och så högerklickar vi. Och så väljer linjärt mönster. Vi ska ha den vertikalt. Och då ser vi att den landar här uppe. Omvänd riktning. Vi är tillbaka på 100 mm och så sätter vi 180. Då är vi tillbaka här nere. Och så tar vi att vi ska ha 5 stycken kan vi sätta där. Förlåt, vi ska ha 6 stycken. Så blir det. Och vi högerklickar. Och så tar vi Polar Pattern. Så tar vi, nu ser ni, nu ligger, i och med att det är 2 så ligger de omlott allihopa här. Så om jag väljer en 3 och då ser ni att vi har fått utspritt. Så man kan dels göra en lång och välja 180. Då jobbar den bara hälften. Och sen kan man ju då lägga till fler här. Så jobbar man med fleromvandling. Vi kan trycka cancel. Och så tar vi fleromvandling igen. Kloss, OK. Högerklickad, speglad. Och då ser ni att den speglar ju då default på den här linjen. Och i och med att den ligger där så blir den ju på samma ställe. Så väljer man då exempelvis horisontellt den här linjen, då speglar han över på andra sidan. Så man kan spegla fram och tillbaka. Vi trycker cancel. Och sen finns det också en funktion till där som betyder, och så ligger det en också som heter skalad. Alltså man höjer den till dubbla storleken. Klickar man på den så ser vi att den ökar upp till den dubbla storleken. Har jag inte behövt använda, men den finns där. Sen ska vi göra en liten detalj till som är rätt så kul faktiskt. Och det är så att du har en yta, men du vill lägga en cirkel här borta. Nu går den ju hela tiden via Z offset. Och då finns det här lilla verktyget som heter en referenslinje. Vi har jobbat med referensplan tidigare, men man kan också lägga en referenslinje. Och då tänder vi origin först. Så där. Och så klickar vi på referenslinje. Så där. Och så markerar vi att vi ska ha centrum. Vi ska göra en till linje här i mitten. Och så OK. Vi släcker origin. Vi kan också släcka våran axelkors. För då ser vi här att vi har skapat en linje till. Vi kan gå in på datum plane eller datum line, attachment, position. Och så ser vi här att vi har y-axeln går upp där. Y
Så då kan man flytta den. Och vi vet att det är 200, det är 100, vi tar den 50. Då har vi flyttat den. Här kan du naturligtvis flytta den var du vill, så att säga. Vi gör så här att vi klickar på Polar Pattern. Close. OK. Den börjar här nere default. Men vi kan gå in här på axel och välja referens. Och så hämtar vi den istället. Då flyttar vi den hit upp. Och så kan man välja då 5 stycken. Eller att man vill ha den line pattern. Här har vi nu gått igenom hur vi kan jobba med polar pattern, line pattern. Och samma sak kan vi använda line pattern och skapa en egen linje och jobba efter. Så hoppas du har haft glädje av det här. Vi ska fortsätta sen med de här verktygen i flera arbetsbänkar sen. Men nu håller jag på med Partdesign och det får räcka för den här gången. Så lycka till med ditt skissande och på återseende. Hej då!